Det er historien om en pojke. Han heter Simon. Han har någon sorts sjukdom. Vi inte vet svaret på. Han kommer... Imorgon kommer han att dö. Det är hans sista dag. Vi vill uppföra hans sista önskan. Nu är han borta. Hans sista önskan var... Att dra ner till moset på lilla lilla lera för att dra en här special. Men nu så är han borta. Lilla Simon. En här special. Det här pojken, han leker. Han var tydligen inte borta. Han har haft så kul i sitt liv hittills. Jag fick det jag med ankom och gomma. Han dog nyss. Det är en verklig historia. What lies beyond and what lay...